Vänta, vad är det där för ett X? Vad i hela fridens namn? En karta. De kanske letade efter någonting och frös ihjäl. Skrämmande. Och där är en före detta häst. Den klarar sig inte heller så bra uppenbarligen. Och med tanke på att ja, den där är rutten, den har legat ett tag. Måste legat jäkligt länge om den har ruttnat i kylan. Ugh. Obehagligt. Riktigt obehagligt. Say cheese. Vadå too much activity in the area? Vadå too much activity? Jag är helt själv här. Jag kan inte ens se min häst. Hur är det too much? Vad är det med det här spelet idag? Jag kan lika gärna dränka mig i sjön. Och inte ens det klarar jag av. Ja, jag kan inte förstå varför allt är så knepigt idag. Det börjar bli kväll igen. Titta, äntligen en ledtråd. Okej, mina vänner, vi har ett spår. Vi har ett spår. Vad är det där, spillning? Jajamensan. Jag ser spår i snön som helt plötsligt försvann. Vänta, va? Hur gick det där till? Fast vänta nu. Kom jag inte åt det? Jo, det är klart jag kom åt det hållet. Jag kan ju inte vara så dum att jag vände mig om utan att... Nej, där borta. Där har vi den. Åh jädrar, vad stor du är. Kommer du gå till attack? Eller kommer jag kunna skjuta dig? Du kommer försöka fly, men eftersom det inte spelar någon roll hur skadade de legendariska djuren är, så är det bara att pumpa på. Det är en liten intressant mekanik. Alla andra djur du jagar måste du vara väldigt försiktiga med när du skjuter så du inte förstör deras päls. De legendariska djuren, not so much. Du kan bara bomba dem med allt du har och de faller så snällt. Oj, drar, du var inte liten du. Ja, snyggt jobbat, Joel. Snyggt jobbat. Låt oss nu ta och
flå dig och sen ta med dig till en trapper så vi kan åtminstone få någonting gjort i den här videon. Vad blir trapper på svenska? Pälsjägare. Så heter det. Titta Lupe. Husse har lyckats med någonting. En vargflock. Oj jädrar, det var många. Ska vi rida ifrån dem eller ska vi... Nej, och för sig. Okej, det där var inte den smidigaste avstigningen, men... Oj, oj, oj. Oj, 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 vad många ni är! Shit! Nej, jag får inte dö nu, för då förlorar jag allt jag har gjort. Alla mina päls och skit. Men det löser sig inte, för jag kan inte... skjut då för 17. Skjut! Shit! Shit, pommes frites, jag vill inte dö! Nej! Nej, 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 återigen, nej! Förbannat! Varför? Varför? Varför flydde jag inte? Varför red jag inte iväg? Ta det lugnt, Joel. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Okej, girl. Yep. Okej, så jag har lugnat ner mig lite nu, för det var inte riktigt så illa som jag först befarade. Jag kan inte sälja huden till pälsjägaren för att få något betalt för den. Men däremot så visade sig lyckligtvis att alla de bra grejerna har sparats automatiskt. Ni ser där nere att jag har ett legendary bison horn. Så ja, tacka gudarna för det. Så det var inte riktigt så illa. Oj, vad snabbt det blev fint väder. Det var inte riktigt så illa ändå. Ja, jag förlorade lite pengar, men det är inte det stora problemet. Det som irriterar mig mest är nästan att... ja, alltså låt oss sammanfatta. Låt oss sammanfatta vad som hänt idag. Jag gav mig ut för att försöka hitta den vita hästen. Det misslyckades jag med. Jag gick över till att försöka hitta och döda den legendariska bisonen. Vilket jag lyckades med efter många om och men. Men sen var jag en klantskall och blev dödad av ett gäng vargar. Så ja, det gick inte superbra idag. Jag har inte ens ingredienser till bra kött. Suck. Jag kommer göra som så att jag kommer ge mig iväg efter den vita hästen igen vid ett senare tillfälle. För jag tror den behöver lite tid på sig att lugna ner sig så den kommer tillbaka till sitt liksom vanliga revir. Hej så länge.